Felix Hörberg, för några månader sedan hade du inte ens ett A-lagskontrakt, men nu har du startat två raka matcher i Allsvenskan. Hur är det möjligt att det går så fort? Ja du, det är svårt att svara på, men det är mycket skador i truppen som har gjort att jag har fått en chans som jag tycker jag har tagit på ett väldigt bra sätt. Så det är väl en stor anledning. Och utsett till matchens lirare senast också här på Vångavallen mot Kalmar. Hur kändes det att få den responsen? Det kändes otroligt bra såklart. Tycker jag gjorde också själv en bra insats. Jobbade stenhårt hela matchen, så det var jävligt skönt för ett kvitto på att man har gjort något bra på matchen. Vad har du försökt att tänka på i ditt spel under de här matcherna som du fått chansen? Jag spelar mitt egna spel, men jag spelar enkelt. Gör det lätt för mig själv, så man kommer in i det. Och sen är det bara att köra på. Om du skulle beskriva din utveckling här under de här månaderna sedan du kom i träning med TFF Sartorp, hur har det sett ut tycker du? Jag tycker det har sett bra ut. Jag tycker jag har kommit in i det väldigt snabbt. Jag har jobbat väldigt hårt och lyssnat på vad alla har sagt och tagit till mig på ett bra sätt. Så jag tycker jag har tagit det på ett bra sätt. Men där är väl ingen som kan peta dig nu när du spelar så bra? Nej, jag vill inte snacka så om mig själv. Men det har gått bra. Så får vi se. Det är klart jag kan peta, men det är bara att fortsätta köra på. Hur är det att spela allsvensk fotboll då? Helt fantastiskt. Det är någonting man har drömt om sedan man var liten. Så ja, det är, man kan knappt beskriva det. Så det är, ja, det är helt fantastiskt. Men det känns ju inte som det har varit så svårt för ändå att komma in i det här tempot på högsta nivå. Liksom. Hur har du själv upplevt det? Nej, alltså jag tycker min spelstil, alltså det passar väldigt bra in i seniorfotboll. Liksom. Så att det har inte varit, alltså det är klart det är svårt att komma in i det tempomässigt, benen, och det tar ju tid innan benen kommer in i det också. Liksom. Men jag tycker ändå jag har kommit in i det förvånansvärt snabbt. Är det något du känner att du måste vidareutveckla sådär speciellt för att ta ytterligare kliv här? Ja, min vänsterfot. Den är inte bra, den måste jag jobba på. Försöker du förbättra på något sätt? Ja, såklart. Jag försöker använda den så mycket som möjligt innan träning och efter träning. Liksom. Så jag hittar känslan i den. Känslan finns inte i den överhuvudtaget just nu. Så det är det jag försöker jobba på. Och nu är det ny match på söndag bortom ett IFK Norrköping. Hur går dina tankar inför den matchen? Mina tankar inför den matchen är att vi ska ta 3 poäng. 3:an ska komma och den ska komma på söndag. Så, sen får vi se hur mycket jag får spela och om jag får spela, men det hoppas vi på. Hur tänker du annars? Hur tänker ni i laget efter inledningen som varit här nu med de första matcherna här på säsongen? Jag tycker vi har gjort bra matcher, men jag tycker vi har fått lite utdelning på det vi har gjort. Sen är vi lite dåliga på sista tredjedelen, men vi måste komma in mer där med fart och vara mer kreativa. Jag intervjuade Magnus Andersson igår och kan prata om vikten av att inte acceptera att förlora. Liksom. Att man inte vänder sig för mycket kring det. Hur tänker du kring den aspekten? Nej, det är klart att man inte ska acceptera att förlora. Det ska man aldrig göra. Det är alltid 3 poäng man ska gå för och sen allt annat är oacceptabelt. Hur går det på söndag då i Norrköping? Jag hoppas alltid på 3 poäng. Jag tror alltid på 3 poäng, så det blir en vinst. Blir du matchens lirare igen? Det får vi hoppas på.